God morgon och välkommen till en ny vlogg här på min kanal. Det är onsdag, klockan är typ 20:06 och jag ska sminka mig. För att idag ska ni få hänga med hela dagen och det kommer hända rätt mycket. Så, då var jag klar. Då ska jag bara klä på mig och sen springer vi till jobbet. Eller ja, vi springer till bussen som sen tar oss till jobbet. Hej då Tim! Vi ses ikväll. Okej då. Då var man på gång och eftersom att det ska regna dit jag ska så har jag regnjackan på. Gud, jag är lite såhär morgonhes, det brukar jag aldrig vara. Men tydligen idag. Nu är klockan typ 6:45. Jag har möte inne på jobbet klockan 8. Så going strong. Det är onsdag då. Lillördag. Det är en fin dag. Kul match igår. Och ikväll är det Bayern München mot Real Madrid. Retention. Är du sugen på frukost, Martin? Jag är jättesugen. Jag har längtat i 11 minuter. Ja, det är ju bara för att Jenny går till ett ställe som öppnar klockan 8. Vilket inte är optimalt om man ska ha frukostmat klockan 8. Men de har inga mackor som är utan ost, så jag fick springa till fabrik och köpa en croissant. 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 God morgon, Amanda. God morgon. How you doing? Jag är också hungrig, sen faktiskt mer än 11 minuter. Jag har längtat efter det här sedan jag vaknade. Du säger någonting på danska eftersom Ella ska dit. Bulle. Det är köttbulle. Jag förstår varför Martins video när man har pratat danska har mest visningar. Det är din bästa video. Hallå, snart en miljon. I totally understand. När man bokar in möten innan klockan 9 på kontoret så måste man bjuda på frukost. Det brukar ofta vara rätt bra frukost också. Där, utan vattenfin. Utan vattenfin. Ja, men det är jättebra liksom. Det är bra. Nice. Ja, men jag tror också. Det är så jättebra. Ja, då var jag klar på kontoret för idag. Kort visit. Snabbt morgonmöte och nu är jag på väg till Arlanda Express för att möta Felicia Överklev på Arlanda och det blåser lite, jag hoppas att det inte är någon fara. Det här blir alltså sjunde gången jag åker Arlanda Express på under 2 månader, men typ 7 veckor. Rätt sjukt, nu ska jag bara köpa med rätt sen ska jag sluta. Okej, så vad är det jag ska göra idag då? Nu har jag fått en hel del hintar på vägen. Martin är i Köpenhamn, jag har sagt att jag ska till Arlanda. Ja. Jag och Felicia Överklev som jag nämnde, vi ska åka över dagen faktiskt till Köpenhamn för att hon ska sminka på ett event ikväll. Och sen flyger vi hem igen. Så jag tror att jag aldrig har varit i ett annat land över dagen. Inte för att, jo men jag har ju åkt, när man har varit i Malmö så har jag åkt över till Köpenhamn så, men jag har aldrig flygit till ett annat land och sen flyger jag tillbaka på kvällen. Så det blir en spännande ny erfarenhet. Eftersom att det är en spännande ny erfarenhet så tänkte jag ju att det är därför det är kul att kanske vlogga. Även fast jag själv också föredrar videos där man kanske är hemma och det inte händer så mycket. Felicia är rätt stressad nu för att hennes taxi kom alldeles för de skickade lite ny och sen så skulle den åka första omvägen. Så hon är såhär, hon bara, det här kommer inte gå. Men hon kommer komma fram typ en kvart innan boarding, vilket är fine för att vi har inget incheckat bagage och det brukar inte vara mycket folk alls på Arlanda klockan liksom 10 en onsdag. Så jag är inte tok orolig. Men om man läser vår sms-konversation så hon är ju världens tidspessimist. Jag är också tidspessimist, men hon är så mycket värre än mig. Hon är liksom så här, kommer aldrig in. Det här är så underbart med Felicia, för jag kan känna igen mig så otroligt mycket i det. Hon är så här svinstressad och bara, jag kommer inte hinna med, vi har boarding, halv, Och sen så är det som en sån nu, klockan är 1:10. Jag är här, jag är framme. Då är hon liksom typ framme före mig, trots att jag har varit svinlugn hela tiden.
Hey. Felicia, jag hade tydligen inte ätit heller. Man kan gå ut här. Det finns en öppning här nu. Oj, oj, oj. Så vi ska, hon ska behöva kissa. Och så behöver hon äta. Och vi har boarding om en kvart. Ja, det här är lugnt. Vi hann hur bra som helst. Vi hinner till och med sitta ner på gaten. Ja. Och Felicia har fått sin macka. Ja. Och sin smoothie. Ja. Typ hon är kommer någon aldrig bloggat som innan, men... Nej, det lär du ha varit med. Is it new? Is it new? Yes, ah, it's ja, men du berättade om den kameran. Gud, ah. Nu måste hela planen lita på Felicia när det kommer till. Händer någonting? Sliter av den här som kastar ut då. Tur jag har gymmat. Du har ingen träningsverk eller något? Nej, vad bra. Jag känner mig helt lugn. Bra, bra. Ja. Nu ska vi köpa biljetter till metro. Nu ska bara hitta min plånbok. Det kan vara bra. Det borde väl betyda takkortet? Ja. Ah. Nu. Förutom det här med att jag aldrig flygit utomlands över, alltså flyga utomlands på morgonen och flyga hem sen på kvällen. Jag har ju varit i Köpenhamn över dagen, men då har jag inte flygit. Nej. Så jag har heller aldrig åkt, alltså flygit iväg utan att ha en mobilladdare med mig. När regnet faller, faller vi. Vad djupt. När regnet faller, faller vi. Det är så danska. Grym på danska. Nej, men nu är vi vid Kungens Nytorg på Nackenors och ska göra någonting här. Punkt. Hej då. Vi ska göra något här, sorry. Nu är vi här och nu ska vi göra något här. Vi ska göra på ett event. Content. Ja, med EOS. Det ska vi. Ja, det ska sminka dig. Jag har inte sagt det än. Vi ska på ett event med EOS. Jag ska göra lite lip art på Ella. Fake fur everyone, fake fur. They're so fluffy. Men jag tror de är rätt små i storleken. Ja, men de kommer de inte gå ner sig lite? Alltså, skulle du använda dem där ute? Liksom som ett par skor? Vi gick in i en butik som heter... Men det, åtminstone så låg den precis vid tunnelbanan. Jag tror att det är typ som NK fast det danska varianten. Nej! Titta! Jag vill ha dem! Den är så liten! Oh. Vi är inne på Urban Outfitters nu. Nu ska Felicia gå in och do some damage, eller vad man brukar säga. Sephora. Titta, det är smink. Det är som en sushi-band. Ja, fast med smink. Contouring kit. Alltså så kul. Så kan man sminka sig. Nu ska vi gå äta pasta och pizza. Ja, vadå? På La Diamant. Ska jag prata svenska eller ska jag prata engelska? Jättesvårt. Bara... Det var romantiskt. Väldigt. Men vi är ju kärleks... Och pizza pasta. Jag skulle skåla. Din ouppfostrade jävel. Skål. Och plastglas också. Ja, eller? Tång. Ja, men, jo, det är flaskglas. Vänta. Tång. Det här stället ser väldigt mycket ut på ytan. Men... La Diamant. Ja, nej, men det är ju ett typiskt turistställe. Tänk vilka ställen som ligger på Drottninggatan hemma. Men... Filma maten och så filmar jag dig. Det är jättekul. För att... Varenda är väl gå och hålla sig för näsan. Ja. Det måste lukta jätteäckligt lite. Funkar liksom så här. Och precis när de kommer förbi här. Så bara... Och sen slutar de hålla för där borta. Kolla, kommer de. Här slutar jag. Smell my finger. Jag rökade ta rätt mycket av Chanel No. 5 på mitt finger. Det luktar inte så gott. Förstår jag mig inte på den doften. Äkta päls. Äkta päls. Felicia. Fly away. Chloe. Nej, Chloe. Nej, du är en apostrof på E-et. Chloe. Chloe. Har du hittat dina fluff? Äkta päls. Ja. Röd piss. Men det här är ju, det är Tetsi Petsi klänningen. Och där är den blå. Tetsi Petsi. Den tyckte jag var fin. Åh.
nu har vi sett de husen också. Vi zoomar in. Så. Ja, då har vi kryssat av det. Bra. Då går vi vidare. Obligatoriska Köpenhamnsbilder. Men nu har ni fått sett det, så nu kan ni vara lugna. Nu är vi på väg till där eventet ska hållas ikväll. Det är inte så konstigt för lite att det luktar fisk. Vi är nere vid en hamn, så det är inte så konstigt att lukta fisk här. Har du knäppt gylfen eller? Vi luktar lite fisk. Nej, jag har inte knäppt gylfen. My bad. Varför typ blir det som att få lock när man pratar här inne? Så himla lätt. Ja. Nu är vi på plats i alla fall här på där eventet ska vara. Så vi ska bara stadga oss, tänkte jag säga. Ja, sen får vi en tur. Här var det fan rätt bra ljus. Mm. Väldigt highlight-vänligt. Mm. Jag är bara svettig. Nej, men man ser jättesvettig ut, men jag är inte svettig. Nej, inte jag heller. Jag skojar bara. Här är liksom behind the scenes. Ja. Life of Felicia. Och your Instagram account near you. Ja, det är så snyggt. Det är bara på skatten. Jag vet inte om jag bara missat det totalt, men är det andra uttag i Danmark än vad det är i Sverige? I have no idea. Det kanske inte är det, men det ser ut som att det är det. För det är andra uttag överallt. Men vad jag vet så har jag aldrig haft en adapter i Danmark. Jag kanske bara inte har varit tillräckligt mycket i Danmark. Men nu laddade jag åtminstone min mobil genom datorn. Viktigt nu att påpeka att vi flög med handbagage. Och det här är det polis jag har med sig. Ja. Och de fick från en helt full påse där. Ja. I'm impressed. Ja, jag är rätt så duktig på att packa, ja. Mm, det är hon faktiskt. Ja. Nu börjar folk komma. Standard, you influencer-gruppen. Ja. Intressant. Ja. Här har de gjort etbara. Etbara i oss? Etbara i oss. Nu ska vi se hur den här jäveln smakar. Är det klar? Jävla god. Hela det här stället är liksom som gjort för att passa ett Instagram-flöde. Vi ska visa hur toaletterna ser ut. Alltså, kolla på det här. Det är så orange där inne nu för att det är rosa väggar, men... Titta. Titta handfaten. Och... Så... Dörrarna. Så sjukt. Jag är så sugen på att bara måla om hemma. Och jag menar, jag har en rosa färg i källaren. Kanske dags att måla en till vägg rosa i rummet. Eller vad säger ni? Det hade väl varit lite kul med lite renoveringsvideos igen. Och bara köra. Typ måla den väggen som jag ändå har min blomram på. And Felicia, over to you. And thank you so much for being here. Felicia har gjort den första looken på mig. Det står... Eller ja. Det stod XOXO. Det kan hända att jag har pratat. Nu står det... Ingenting. Går det bra? Det går väl okej. Jag tycker att det går bra. Nu är vi klara på eventet och på väg till flygplatsen för att flyga hem igen. Vi tjuvåker, tänkte jag säga. Vi samåker med en kille som jobbar med oss. Passa på. Vi ska käka lite här nu på flygplatsen. Så ska vi flyga. Här kommer vår toast. Titta. Då står vi på samma gate som vi landade på för några timmar sedan. Så när jag kom så när jag var borta. Oh no! Så nu är det dags att hårda alla passagerare. Nej, jag kände kanske att det var dags att säga hejdå till den här vloggen. Ja, tycker jag. Det har inte hänt någonting sådär, oh my god. Har du inte det? Vi kör ju Justin Bieber där. Just det, men det glömde vi filma. Ja, precis. Hej då, tack för att du kollade. Om du inte följer Felicia så kan du göra det. Och om du inte följer mig så får du jättegärna göra det. Tack mycket. Så ses vi snart igen. Ja. I en ny video. I en ny video nära dig. Ja, och vi får se. Det kanske drar igång lite renoveringar. Kanske. Mm. Hej då. Hej då.